lopp. Här föreligger inga programförändringar. 11 ekipage bakom bilen. 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V64 avslutningen. Invändigt nummer 1 Gomez, på utsidan 2 Raket Brodde. 1 Gomez behåller ledningen snabbt utifrån 6 Baxi-Moni. Nummer 6 Baxi-Moni tar över ledningen från 1 Gomez. 3 invändigt 2 Raket Brodde. Först i andra spår 5 Chérie de Vie. Andra utvändigt har nummer 3 Zachwise. Ur den första svängen i klar ledning. Nummer 6 Baxi-Moni, galopp har vi haft 9 Bouncing Ball OO. Diskvalificerad nummer 9 Bouncing Ball OO, Thomas Dahlborg. Första 500 på 0,9,0. Varvet kvar då för 6 Baxi-Moni i ledningen, följde rygg av 1 Gomez. Först i andra spår vandrar 5 Chérie de Vie. Följde andra utvändigt av 3 Zachwise. Trea på innerspår nummer 2 Raket Brodde. I tredje utvändigt har vi 4 Eddie Artos. Följde bakom i fjärde utvändigt av 8 Dallas Ass. Sist i andra spår nummer 10 Townshend Broline. Näst sist invändigt nummer 7 Missing the Blues och allra sist nummer 11 Harvey. Varvet på 12,4 på ledande nummer 6 Baxi-Moni. Som nu ska in i slutsvängen. Attack i tredje spår kommer från 3 Zachwise. Som tar sig fram som tvåa är nu först i andra spår. Då nummer 5 Chérie de Vie har gått ner i rygg på ledaren. Fram i andra utvändigt 4 Eddie Arctors. Nummer 6 Baxi-Moni leder här när vi strax ska inför upplopp. Snett utvändigt nummer 3 Zachwise. 6 Baxi-Moni, 3 Zachwise försöker att gå närkamp i andra spår, kommer upp utvändigt och går förbi. Bakifrån 4 Eddie Arctos. Men det är grepp här, kort för mål för Björn Goop och nummer 3 Zachwise. Resultat är lopp 9 V64-6, dagens dubbel 2 V44 V3-2. I Sovers lopp här segrade nummer 3 Zachwise Björn Goop. Tvåa blev 4 Eddie Arctos Marius Höjtomt. 3 nummer 8 Dallas Ass Robert Berg. Ordningsföljd 3 4 8. Segrande Zachwise är uppfödd i Italien, ägd av Gustavo Matarazzo i Italien, tränad och körd av Björn Goop. Vi hälsar kretsen kring Zachwise. Välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Varsågoda. Oh, no.
Det gör vi nere i Billesholm som ligger från Helsingborg. Mikael från Isover här och känner vad då över OB-besöket? Ursäkta, nu hörde jag lite. Vad känner du av det här OB-besöket? Jo, men det är trevligt. Jag var här den 17 också. Och skulle bli intervjuad av det. Men det blir det då istället, för det blev det inte då. Så du är det dubbla travbesök alltså? Ja, sen var vi i Jägersro också. Med det rummen där nere också. Vad har du liksom reagerat över när du har besökt travbanorna så här? Jo, att det har blivit väldigt trevligt. För jag sprang omkring här på stallbacken när jag var 5-6 år. Min far hade travhästar. Vad hette han? Lars-Åke Bengtsson. Han hade en häst som hette Noble Flower. Som vann lite grann i 79-80. Det är nog väldigt många här på Åby som kommer ihåg den hästen som var född och var med då. Ja, och Birger Widell kände nog många till. Han körde pappas häst då. Coolt. Ja. Så du är lite travproffs här på Isover? Inte alls. Inte? Nej, jag checkade mest kart och sprang kring och pratade med travgubbarna här. Det var något också ett barndomsminne. Ja, det var ett väldigt trevligt barndomsminne. Vad gör ni på Isover? Jo, vi tillverkar isolering nere i Billesholm utanför Helsingborg. Ja, och det har vi av fabriker lite varstans i hela Europa. Och det är den gula isoleringen. Och då ställer man frågan, är inte all isolering gul? Nej, det är andra fabrikater och de har en annan färg. Men våran isolerar bäst. Det var är det sant? Ja. Varför då? Jo, för att vi kan binda, man säger, luft. Det är ju stillastående luft som man ska ha för att isolera på ett bra sätt då. Och det lyckas vi bäst med våra produkter. Sitter Björn Gubb kvar. Tack för pratstunden, Mikael. Ja, tack. Hans, tack. Björn Gubb i alla fall vann loppet med Zach Weiss Ass, som hade bråttom av banan också. Detta var hästens 9:e seger innan 22:a starten. Då är vi så.